En kvinna döms nu för förtal av Malmö tingsrätt efter att ha kallat bloggaren Evelina Hane för nazist på X, för detta Twitter. Det var efter att Hane är gift med alternativ för Sverige William Hanel la ut en video på Youtube där hon pratade om sitt liv som hemmafru och mor som den nu dömda kvinnan gjorde inläggen. Utöver att ha anklagat Evelina Hane för att vara nazist så kallade hon även henne i flera olika inlägg för att vara en padda, en kackelacka och inavlad och ful med hänvisning till skärmdumpar från videon. Rätten övervägde ifall kvinnan kan ha haft rätt när hon anklagade Hane för att vara nazist på grund av hennes bakgrund i en alternativ för Sverige men landade i att anklagelsen inte var saklig och därför räknas som förtal. Malmö kvinnan ska även betala ett skadestånd på 10 000 kronor till Evelina Hane. Bakom åtalet mot kvinnan står bland annat att förtalsombudsmannen, en tjänst som bildats av frilansjournalisten Christian Petersson och som ger juridisk hjälp till personer inom den politiska högen att driva förtalsmål. Enligt Evelina Hahn ska kvinnans försvarsadvokat Peter Hellman ha åtagit sig att företräda Malmökvinnan helt gratis. Och X skriver Hellman själv att han tror att domen kommer att tas upp av hovrätten och han menar att det är mycket besvärligt och farligt för samhällsdebatten att hans klient dömdes.